Nu ska jag prata lite grann om samband i olika former. Korrelation och kausalitet. Korrelation för det första, det är ett samband rakt upp och ner. Som kan vara ändra statistiskt eller numeriskt, men ett samband. Och då har vi två olika sorter, vi har positiv och negativ korrelation. Positiv korrelation, det är så att om någonting ökar på x-axeln så ökar även på y-axeln. Det vill säga om x ökar så ökar också y. Och om man ska rita upp det i ett koordinatsystem så skulle man få prickar som går uppåt så här på något vis. Tvärtom så har vi negativ korrelation. Så att om x ökar så minskar y. För vi har ju, punkterna ligger som högst upp när x är litet. Och som längst ner när x är stort. Så det är de två korrelationer som vi har, korrelationer, positiv och negativ. Sen har vi någonting som heter kausalitet. Korrelation, det tar inte hänsyn till vad orsaken är till det här, utan det är ett samband helt enkelt, punkt slut, och så är man nöjd där. Kausalitet däremot, då ska det finnas orsakssamband också. Det ska finnas en direkt koppling mellan de här två grejerna, vad det nu kan vara för någonting. Och då finns det tre olika grundkrav. För det första ska variablerna, alltså x och y, om det nu är x och y, de ska uppvisa korrelation på något vis. Att ändra om x ökar så ökar också y, eller om x ökar så minskar y. Så det måste vara korrelation. Och att en förändring i den ena variabeln måste ske före förändringen i den andra. Till exempel kan det vara så att om vädret blir varmare ute, om vi säger att det är x, så händer det någonting annat. Det kan ju till exempel vara att man har mindre kläder på sig när det är varmare ute. Ja, då är det någon slags korrelation. Det händer någonting först. Men det blir varmare ute och då tar man av sig mer kläder. Till exempel. Och nummer tre, som är kanske den svåraste i det här, det är att man måste kunna utesluta att det inte finns någon tredje variabel som orsakar korrelation. I boken till exempel så står det om att de har märkt att drunkningsolyckorna ökar när man äter mer glass. När befolkningen äter mer glass. Det finns korrelation på det. Och då stämmer ju de här två första. Men om man kollar efter andra variabler. Ja, det finns ju en tredje variabel i det här som spelar roll. Och det är att när det blir varmare ute, då äter man mer glass. Och då är det fler som badar, och det är klart att det är fler som drunknar också då. Så det är typiskt på sådana grejer som inte är kausalitet. Ja, vi tar en från boken 6207. Och där är påståendet att rökning leder till dålig hälsa. Och då ska vi säga om det här är kausalitet. Det vill säga om det finns ett orsakssamband. För det första, variablerna måste uppvisa korrelation. Att ju mer folk röker, desto sämre hälsa får de. Ja, det finns ju definitivt statistiska undersökningar som visar så, att det är så. För det andra, en förändring i den ena måste ske före förändringen i den andra. Och det är ju så att om man röker mer, då följer det efter att man får sämre hälsa. Så rökningen kommer ju före att hälsan blir sämre. Ja, det stämmer ju också. Och så måste man kunna utesluta att inte den tredje variabel orsakar. Det vill säga att det är rökningen i sig som är skadlig. Och det har man ju också kunnat visa. Så därför kan man säga att det här är kausalitet. Om vi skriver att kausalitet råder, kan jag skriva. Så. En till från boken. 6203. Så vi hoppar tillbaka lite grann. Och då säger de att om barn tillbringar mycket tid framför datorn så leder det till övervikt. Och i samband med det här så hade de en skolsköterska slumpvis valt ut lite elever här som fick svara på frågan: hur lång tid per dag tillbringar du framför datorn? Och då sätter de upp en tabell här. Så det var några slumpvis, de vägde 36, 32, 28 och så vidare. Och så svarar de på hur många minuter de satt framför datorn.
kan man stödja det här påståendet i tidningen? Ja, här skulle man ju vilja rita upp det här på något vis. Rita upp de här punkterna, säga att det här är x och det där är y. Och så ritar vi upp det. Det här kan man rita för hand om man vill. Sätta in punkter i ett koordinatsystem. Att vi ritar det bara. Så, y och x. Och så sätter vi in punkter. Det är lite bökigt, för det kan bli stora tal och så. Och det blir det här. Så det man kan göra då, det är att använda något som heter GeoGebra. En app som ni har på eran, eller kan ladda ner på eran iPad. Jag ska visa mer om det i nästa genomgång. Så att nu, ja, har jag bara gjort den. Då visar jag hur jag har gjort. Då lägger man in de här punkterna. X, Y. Och så får man en punkt. Tjup. Och så lägger man in alla så. Som sagt, jag ska visa mer nästa gång hur man gör. Och då får vi de här punkterna. Och då är frågan, hör de ihop? Finns det korrelation här? Finns det kausalitet? Ja, framförallt korrelation ska vi kolla. Om det finns korrelation så ska den ju vara positiv eller negativ. Det vill säga att det ska fara iväg uppåt eller åka iväg neråt. Och det kan man ju inte gärna säga här. Det ser ju ganska platt ut skulle jag vilja säga så här. Det är ju inte så att det går så här. Och inte så här heller. Så här skulle jag definitivt säga att nej. Det går inte att stödja det här påståendet i tidningen att ju mer, om man tillbringar mycket tid framför datorn så leder det till övervikt. Ja, nu sa jag ju fel på x och y för det ska ju vara y här. Det där ska ju vara y. Och det där ska vara x. För det är ju tiden som ska påverka vikten. Ja, så det är ett sätt att kolla om det finns samband mellan variabler.